ja här. Oota. Ja nüüd? Johannes, är du färdig? Johannes. Jag heter Johannes. Ja heter ilma ketta. Jag heter Johannes. Jag är 18 år gammal. Johannes, ja här. Ilma ketta. Me ei häältä sä teet. Ja här. Jag är 18 år gammal. Född i Italien. Mitt intressen är att lyssna. Mina intressen. Se mitmuseks ole. Vidare. Mina intressen är att lyssna på musik, läsa böcker samt att springa. Jag har 2 systrar. Johannes, ja har ilma ketta. Jah, palun. Jag har 2 systrar. Yeah. What? Johannes, Jag heter Johannes. ja heter ilma ketta. Jag heter Johannes. Jag är 18 år gammal. Johannes, ja här ilma ketta. Me ei häältä seal keet. Ja här. Jag är 18 år gammal och född i Tallinn. Mitt intressen är att lyssna. Mina intressen. See on mitmuseks ole. Vidare. Mina intressen är att lyssna på musik, läsa böcker samt att springa. Jag har 2 systrar. Johannes, ja har ilma ketta. Jah, palun. Jag har 2 systrar som heter... Johannes, ja. Seal ei hääldata keelt. No mida teile seal Noarootsis ometi õpetatakse? Issand, see on 12. klass. Tule taevas appi. Börja.